Men jag måste också fråga, så jag älskar retorik, jag brukar ofta se på så här partiledardebatter. Mm. Är det så ibland så hård stämning? Vad gör ni liksom efter liksom? Sitter och snackar liksom, åker ni därifrån liksom? Är det som en match liksom, att nu är det in och kriga, sen drar man? Ja, sen drar man. Eller det, man drar inte direkt för att det finns massa journalister närvarande, ja, som vill fråga varför det gick så illa. Eller möjligen varför det har gått så bra. Jag har väl testat bägge varianterna. Det är en oerhörd kraftansträngning. Ja. För ibland kan ju orden bli väldigt, väldigt hårda. Ja, så är det. Jag vet att folk tycker att det är för hårt och för förutsägbart i någon mening, men hela upplägget är vansinnigt. Därför att du står idag i realiteten 8 personer, ja, som så fort du får ordet och ska svara på en fråga som dessutom är elakt ställd och elakt menad, så vet du att har du hunnit till ord 3 så försöker någon avbryta dig. Och då är det rätt bra om de första 3 orden är bra. Och det blir lätt liksom lite hårt och lite snabbt, för nu tänker så här, nu gäller det att få sagt det man vill, för sen är ordet någon annanstans. Och du ska gärna vara lite på och verka som att du liksom hugger in när någon annan ger en öppning. Men de som lyssnar, alltså, jag försöker ibland sitta och lyssna, ibland får man 43% arbetslöshet, ja, 79 miljoner back, det är ert, ja, fel. Så här, det är omöjligt att bilda en uppfattning. Ja, man får vara väldigt insatt för att kunna relatera till mycket av det som sägs. Därför så skulle jag rent allmänt förorda när man gör individuella intervjuer, vilket jag ju har gjort i väldigt många sammanhang. Och också i valrörelserna jobbar man ju de här en timmes utfrågningarna som man också är en stor kraftansträngning, vill jag säga. Jag tror egentligen att man kanske lär sig mer av dem än de här partiledardebatterna. Men jag vill gärna försvara de som arrangerar de här partiledardebatterna och hälsa det svenska folket att om ni tycker att vi är för många, så vill jag berätta att det var ni som röstade in allihopa. Alltså vi har helt enkelt så här många partier. Ordinary people, ordinary world. They don't understand what we got going on. They're so quick to judge us, 'cause they're not like us, so they don't like us.